Om ni inte förstår så är det vårt nya fina platåhopp. Ja. Fint på översidan i alla fall. Ja. Och dyrt. Nästan. Kommer inte se när jag där istället. Jag kanske nog upp mig här också. Sitt fast där borta, ska jag säga broder kärlek. Han har lite för mycket kärlek det där. You know, make babies. Kör då! Som ni ser, det är väldigt, väldigt halt. Fy fan vad de suger på att köra. Hoppas ni andra som gästar oss på vår fina bana i alla fall kan köra. Fy fan vad värdelöst. En där svarta Novak motoriserad. Men där borta är original så kommer hoppandes. Ja, ja, ja. Ja? Ja. Indiangravarna, som nu är ganska smash. Jag tror vi får bygga om dem lite kanske. Kanske sätta tre stycken och inte två, eller fyra. Inte två. Jag lägger om. Ska vi se? Det var ganska stort. Ja. Crash. Alltså jag hoppas att de som kommer och gästar oss kan köra. Jag vet inte om de där två. Han klarar ju för fan inte ens en enkel sväng. Backa! Full gas! Oj! Ett lyckat hopp! Nå! Nej, han var inte lika mycket. Nej, ta det lugnt nu. Det får vi kratta bort sen. Ska kolla för förra tornet.